Välkomna till Skidskyttestudion. Landslaget är på plats i Fontromeuil, franska Pyrenéerna. Och vi ska göra en liten koll om de verkligen tränar som de ska eller om de bara är där på semester, solar och käkar glass. Johannes Lukas, head coach, hur berätta lite grann om varför just Fontromeuil? Ja, men det är en väldigt fin ställe. Ligger ungefär på 1800 meter, så en höjd som vi kommer behövas i vintras i Beijing på OS. Och sen har vi väldigt fina backar här. Stabilt väder också den årstiden. Och ja, ett fint skidskytteanläggning som är ganska nytt. Och vi är själv här som skidskyttelandslaget, så vi kan använda allt vad det finns här, och det är väldigt skönt. I din värld, kan du definiera vad som är fina backar? Ja, fina backar är allt från 800 till 1200 höjdmeter i en svep, kan man säga så. Mellan 15 och 20 kilometer uppför, så man verkligen åka mellan en och en halv timme uppför och ha det fint. Och kroppen kan jobba lite extra som vi kan inte göra på hemmaplan, kan man säga. Ja, men då vet vi vad en fin backe är. Den här terrängen, det här området har ju fostrat andra framgångsrika skidskyttar genom åren. Bland annat bröderna Folcad, tror jag, va? Ja, precis. De gick till skolan. Så de har tränat mycket här också. Så det är en populärt ställe. Hur ser upplägget för hela det här lägret ut? Ni är där i stort sett 3 veckor, tror jag. Ja, precis. Vi har nu ungefär... Vi är ungefär halvvägs nu. Vi har haft en enormt stor volymblock i början med ungefär 33 timmar i veckan. Och lite styrka, uthållighetsfokus också upp för stakningen och sånt. Och nu går vi lite mer in i en fartfasen, kan man säga. Så vi kör lite med tröskelpass och lite hårdare pass, och sen avslutar vi med en testtävling. Så ja, de aktiva är trötta, vi har vilodag idag, så känns som att vi har en bra start. Vad är det då som händer med för de aktiva under en sån här lång period? Kroppen anpassas lite grann, förbereder sig till för att prestera på hög höjd. Är det ni vill åt? Träna på det? Eller vad är det du framförallt vill ha åt med den höga höjden? Ja, men självklart är höghöjdsanpassning en stor del som vi tittar på. Vi gör också olika tester här som vi verkligen mäter olika saker varje dag som vi ser. Hur de olika aktiva anpassar sig varje dag. Det är väldigt viktigt information för oss för vinters, om man tänker mot OS. Hur många dagar innan måste vi vara på höjd, och där är det någon stor skillnad mellan de aktiva. Och sen är det självklart också, som sagt, den där bra träningsmöjligheten som vi har. Inte bara höjden. Det är den enormt stora backen som finns här som är speciellt. Det har vi inte i Sverige, så det är... På ett sätt ett höghetsläge, men på annat sätt också en väldigt bra och tuff träningsläge. Låter fantastiskt, Johannes. Vi ska prata med några av dina aktiva också och se om de har samma uppfattning om vad en fin backe är, Johannes. Stort tack för att du var med. Tack. Ja, Oskar, Johannes beskriver backarna i Fontromeuil som fina. Hur upplever du som aktiv dem? Ja, det är lätt för han att säga att de är fina när han sitter i minibuss och tar massa fina bilder på utsikter. Men för oss aktiva är de kanske inte lika fina. De är långa, jobbiga, men man får fina pass utifrån dem. Men fina, Nej, det kan vara lite olika det där, förstår jag. Hur upplever du att träna på hög höjd? Jo, men det fungerar ganska bra. Jag var ganska orolig i början, för jag har inte haft så jättemycket bra upplevelser på höjd, men... Det här lägret hittills så fungerar bra. Pulsen slog lite högt i början, och får man syra så försvinner den lite långsammare. Men nu har vi ändå varit här i 10 eller 11 dagar, så nu känns det bra. Mm. Vad är det då som händer under de här 10 dagarna i kroppen? Kan du beskriva anpassningen? Ja, men alltså det känns ju lättare och lättare. I början är det ganska tungt med både andning och pulsen, som sagt. Och så sen känns det mer och mer som hemma. Att det känns som vanlig träning, helt enkelt. Även fast man kanske får ta lite lugnare ibland, något pass. Även fast man är akklimatiserad, så känns det bättre och bättre och likt träningen man gör hemma. Ja, Anna Magnusson, hur är formen? Den är bra. Idag har vi vilodag, så det kom ganska lägligt. Det har varit tuffa dagar här nu.
Jag förstår det. Hur är dina höjdserfarenheter sen tidigare? Alltså jag är ganska positiv till höjd. Jag tycker att det har gått bra de få tävlingar jag har kört på höjd. Men egentligen så har vi, eller jag, ganska lite erfarenhet. Förra OSet gick ju inte på höjd och vi har liksom inte varit så mycket på höjd förrän de här senaste kanske 2, 3 åren. Och vad betyder det nu då? Hur tycker du att lägret så här långt i Fontrumö har varit? Nej, men det har varit superbra verkligen. Vi har jättefint väder och jättebra stämning i gruppen och vi åkte hit på ett säkert sätt med flyg. Väldigt bra organisation runt omkring och alla är taggade så vi har nog aldrig haft det, kanske ett bättre läger än vad vi har just nu, så det är himla kul och inspirerande. Det låter fantastiskt. Johannes pratar sig varm om de fina backarna i Fontrumö. Hur upplever du dem? Nej men de är bra. Det är långa backar, bra asfalt och också bra lutning. De är inte för branta. Ni har ju mycket träning förstår jag och det är också en del fritid. Vad gör ni utanför träningen eller vad gör du utanför träningen om du får välja? Just här, vi har inte haft jättemycket fritid faktiskt. Men jag och Sebbe, vi kör en match i skyttet. Skatt som det heter, alltså typ torrträning fast man ser på datorn hur man siktar och man skjuter liksom poäng. Så jag gillar att spöa han i det. Vi får se hur totala matchen går. Men det blir det i eftermiddag och sen har vi spelat lite spel på någon kväll. Men annars går det liksom i ett med äta, träna, sova, gå till fysio och sådär. Så vi har inte haft så mycket tid än. Nu har jag tränat väldigt mycket faktiskt. Ja, uppenbart så gör landslaget det de ska på plats nere i Pyrenéerna. Det är inte bara glass och solsken där inte. Vi tackar också Johannes och åkarna för den här fina beskrivningen av vad just en fin uppförsbacke är. Stort tack för att ni kollade på veckans avsnitt. Vi ses framöver.